time that you have. Det var lite rolig nu då. Kan ni klara att hålla pulsen på 80 då? Jag ska inte över 100. Jag ska ta mig en liten snus med sig. Jag tar ta mig den. Lite gammal den här. Ja, det är på timmen en halv liter med urta här borta då. Det är ingen färg, han är bara... Ja, när du ser på Facebook idag så är det liksom... Miley som är första som tar det. Det kommer hon till att... Icke ange på... Andra som... Sitta runt och bara se på som bara för fan jag gick till och lite in i vissa konstiga ångar. Så får Gunnar komma igen med en motorcykel och säga nej. Här kan jag ge iväg till de min guttdomen är fattig än så kunde jag faktiskt tränkt den. Så, tack Gunnar. Pissestationen, vet du. Där pissar här nere. Stänka på lukten och tyck. Så du ska leva med resten av livet. Helt är det. Det innebär att jag dör. Alltså, gå igen då. Men om jag blir en del från... Jag ska kalla det. Det är som en sån kollekt sammål snart. Folk har aldrig begått så här mot det. Tänk på att uppstår det. Det livet som vi har levt är ingen liv. Det är bara en lög. Folk måste förstå olika ting. Det är liksom den här halte, alltså den där inte ha mot, eller jag menar ha mot till att stå i vad som helst. Till och med om penken kommer och ska fängsa dig, ja så ska du ha mot till att stå stött för att du vet att du har inte gjort något galt. Alltså. Jag har hållit på i 35 år, jag har krigat med det så här för att jag vet att det är inte något galt. Det är staten som gör galet ting. Känner jag. Och så är det mig som får fängsling eller folk, så är det som vi sitter med inne. Så får man vara i kontaktmuren eller institutioner och nackkoppar och sjukdomar och inhämtningar där och avtänningar för att det är inte minst överdosar och blodproppar och det har gått igenom en ting som ingen annan kan fatta och begripa. Att folk må ha det gott käft. Jag kan tänka att slappa av det här lite. Men så är det ju staft. Det är därför att vi jobbar något. Så enkelt är det. Jag tror det var liksom sakta samma. Då blev det plötsligt liksom trist in i hålen mitt på en måte. Jag sitter på en grej sen och ska komma till. Ja, det är trippel mantra. Jag vet inte om jag får lov att lasta upp. Jag tror att jag tar det till. Stämmer det?
Showing up there, yeah, I don't know.